Jag har nog, ja men du vet när man blandar liksom typ godis med mat, typ bröd och godis så här. Smarties i en baguette. Sure, det är din boy All You Want. Och jag är här på Juicy med min egna lilla special edition av Vitals. Min första vital, det måste vara The Grinder. Of course. Fan, måste jag använda fingrarna. Och då försvinner en massa små fina små kristaller och såna här saker. Sen ser jag till att det aldrig blir blåst. Du kan inte blåsa mig på örter. Du kan inte blåsa mig på någonting faktiskt. Den här köpte jag på, i Gamla stan faktiskt. I den här, vad heter den här affären? 44. Första gången jag använde den här, det var faktiskt när jag var 15. Och då är det för att andra inte skulle bli blåsta av mig. Idag är det för att jag inte ska bli blåst av andra. Finns det andra användningsområden på det? Ja, matlagning. Annan narkotika. Om du inte har en scale, skaffa det. Det är allt jag har att säga. Nu har jag ett paket med smokers pack. Risslor. Det tackar vi för. Det här är väl ingen speciell smak, men jag tror att det är lite så här raw papper. Ser lite mer organiskt ut, de är inte helt vita. Jag tror faktiskt att de är fulla skit. Jag tror inte det är organiskt för 5 öre. Man har rökt så jävla många såna här papper genom åren, det är helt sjukt du vet. Men det ska inte väl vara skadligt om det? Jo alltså vad fan, det är ju ändå liksom papper som man liksom röker. Men det är det de försöker säga liksom, att det här är inte skadligt. Och jag vill inte fucka upp för Smoker's Choice här. För det här är säkert ett bättre alternativ än vad mycket annat som finns där ute. Speciellt såna här smaksatta papper och sånt. Det ska man se upp för. De är ju fan en grön låga. Det ska vi se upp för. De här kan jag i stort sett säga hej då till. Varför? För att jag har den bästa uppfinningen i världen här. Alltså, folk tycker jag är så jävla tjatig om den här. Men det jag säger är alltså, ända sedan den här introducerades i mitt liv, så har jag faktiskt slutat att röka tobak, jag har slutat att röka papper. Om jag röker något med papper så känns det som att jag röker en cigg, även om det inte är tobak överhuvudtaget. Och mängden framförallt. Lär ju alla bäcknare bli jävligt sura ifall alla skulle börja röka med vaporizer. För att ditt liksom behov för all mängden du röker per månad kommer ju sänkas drastiskt. Och jag kan röka den i stort sett vart som helst. Luktfritt, helt luktfritt. Det är ingen olja, utan det är små doseringskapslar. Jag skulle rekommendera Green Movement 2017 på Instagram. Problemet just med människor som säljer såna här grejer är att de får inte göra så mycket reklam. Och den här lilla doseringskapslan har du. Så du lägger alltså örterna i den? Precis. Och inte bara örterna utan kaksmeten också. Det blir ju upphettat uppifrån och sen dras det ner i en cooling device eller någonting och som också filtrerar den ut till den här tag. Men jag ska visa er vad jag kan göra förutom att bara sätta igång den här. Jag har en app. Ja. Där jag bestämmer temperaturen. Och där kan jag ställa in den. Det finns de som säger att cannabis är inköpsporten till andra grejer. Jag håller definitivt inte med, för att min inköpsport till vad som helst har varit alkohol. Alltid. Nummer ett. Så definitivt, som många andra gör misstaget, är att första gången de röker så är de fulla. Och jag var typ 15. Och jag hade druckit typ 2 sexpack eller någonting. Så jag var helt fucked up. Så skulle jag med någon och röka ett gäng grabbar. Och det var, jag minns att det var riktigt så här, det var starkt weed, stank som fan. Och jag var en kalv den natten. Och trodde väl inte riktigt att jag skulle röka igen efter det. För att den upplevelsen var enormt negativ på ett sätt. Men sen så ville jag ge en chans liksom utan alkohol några dagar senare faktiskt. Man har ju växt upp i hiphopkultur och man blir ju ändå nyfiken på vad weed är liksom. Precis som vilken annan medicin
så handlar allting om rätt dosering vid rätt tillfälle för rätt syfte. För alkoholen, den fördubblar THC-effekten. Så om du röker ett blås, det är två blås. Och röker du två blås, är det fyra blås och så vidare. Så många rör ju så att ge mig spliffet. Det går inte det. Det är KO. Jag har sett många göra den och jag har sagt till dem, du kommer ligga där om typ en minut. Fan, jag glömde mina munchies. Mina S. Vi klipper in dem. Bro, jag säger, jag äter verkligen inte vad som helst, men jag blir ett svart hål. Och jag bara, men sura S, jag gillar glassbåtar. När man röker så kan blodsockret gå ner, som gör att man blir sötsugen helt enkelt. Och inte bara sötsugen, man blir hungrig allmänt. Man kan ju få för sig grejer ibland liksom. Jag har nog, ja men du vet när man blandar liksom typ godis med mat. Typ bröd och godis så här. Smarties i en baguette. Choklad så, men det är ju som Nutella bror, lär. Varsågod, vad snackar du om? Oh my god. Fan vad munchies jag fick nu, jag är hungrig, skojar du? Åh, Mars ice cream, skojar du? För det första så tycker jag att även om det var väldigt roligt och det fanns för sina väldigt mycket positiva grejer med det i ung ålder, så tycker jag fortfarande inte att ungdomar ska testa det förrän de är äldre. Din kropp måste utvecklas först, innan du ens dricker alkohol egentligen. Så du måste hinna bilda en uppfattning om saker och ting. Din hjärna måste få en chans. Skulle det vara lagligt i Sverige så tycker jag 21 år. Från 21 och upp så är man i ett läge där hjärnan inte behöver ta skada på grund av bruket. Det har ju forskning bevisat. Jag tror att det skyddar från sjukdomar. Stress, vilket gör att jag lever längre. Jag är ung i sinnet. Det finns många positiva grejer med det, men ska, precis som allt annat så måste du vara redo först innan du gör någonting. Du kan inte bara hoppa in i saker och ha det som en krycka heller. Liksom. Du måste jobba på dig i alla lägen. Så det är inte lösningen på allting. Det är det inte. Utan du är lösningen. Min nya låt heter Min Ganja. Och den handlar om Min Ganja. Det är mitt lilla rop för avkriminalisering. Och rationalisering för sympatisering. Alltså jag försöker måla upp en bild av mig som ung grabb, växer upp i Sverige och redan känner sig utanför. Och sen ska du ha fler saker att vara diskriminerad över. Och över sån enkel grej som ötter. Hade det varit lagligt så hade jag aldrig behövt vara i den sfären av människor. Jag hade aldrig behövt uppleva vissa saker. Jag vill att den ska ge hopp, jag vill att den ska ge styrka, men också informera, inspirera och modernisera. Gå och lyssna på den nu. Min andra. Det är All You Want. Jag är här på Juicy och jag har gjort min vitals och det känns fett kul. Peace!